Hej och välkommen till Paula Check. Det är inte så lätt att laga mat när man har nyss kommit från en brunch som mätt. Men, nu ska jag äta middag också. Jag tänker jag ska göra goulash faktiskt. Så jag är lite av varje här. Bacon, fransiska, vitlök, lök. Paprika, en sån grön paprika, morot, potatis och jag köpte rotselleri. Man kan använda pastinaken, man kan använda, det var något annat man kunde använda. Ja, men jag tycker det. Så jag börjar med att dela bacon så och sen får det fräsa där så riktigt knaprig. Bacon får vara och fräsa, får ju inte glömma bort att komma hit ibland då och då röra. Franciska ska jag kiva i bättre kniv vad jag känns som. Och sen så. Och så dela i som bit ungefär. Bacon är precis som jag vill ha. Och så plockar jag ut. Och i samma panna så kommer jag att bryna köttet. Jag hade min platta på 4-5. Nu ska jag på 9. Och så köttet får bryna i fettet från bacon. Detta handlar om smak, att få så mycket smak fram som möjligt. Nu har min köttet fått lite färg. Typ 15 minuter. Och som ni ser, jag har inga bästa överhuvudtaget. Den fet jag hade bara på med bacon. Och sen var det saft från köttet. Och nu ska jag karamellisera min lök. Och den ska vara typ i 20 minuter. Som jag sa tidigare, det handlar om smak. Det ska vara så mycket smak som det bara går. Så ska jag karamellisera lök. Nu har min lök karamelliserat i 20 minuter. Har jag haft i. Och nu är det dags att gå in med röd paprika. Jag har den som jag delar. Så. Och den där gröna paprika. Alltså kolla färgen. Och vitlök kommer jag gå in med. Och nu får det... Så i 5 minuter ungefär innan jag går in med tomater. Jag hade 3 små tomater som jag delade. Och ja, efter 5 minuter så kan jag gå in med tomater. Nu är det dags att gå in med mina tomater. Och så får det stå här och sortera i typ 5 minuter också. Nu är det dags att in med köttet. Och rödpeppar. En rejäl matsked. Och kummin. En matsked också. Så. Och in med bacon. Och bara rör alltså, det doftar fantastiskt. Nu alla smaker bara blandas. Och nu är det dags att gå in med ett glas rött. Och då får vi dosera.
har också från där. Jag tar en deciliter. Och så blandar jag med en liter vatten. Vinden har reducerats som ni ser. Och nu är dags att gå in med oxfond och vatten. Sådär. Två lagerblad. Salt. En nerv. Och sen svartpeppar. Och sen får det koka en och en halv timme. Nu har jag en och en halv timme på mig. Medan min gryta är på platta. Jag har på femman. Morötter är klar. Jag hade två stycken potatis som jag ska skala och dela i kuber. Mina potatis har jag delat så. Och nu är det rotselleri. Jag tycker bara en sån där bit och jag kommer göra på samma sätt som jag gjorde mina potatis. Nu har min goulash fått koka här i en och en halv timme. Köttet är jättemört. Fantastiskt smak. Så nu är det dags att gå in med potatis. Morötter. Och rutselleri. Så nu bara 30 minuter till. Sen är det middag klar att servera. Alltså. Det var värt alla dessa timmar. Det färg, smak, konsistens. Det var min första goulash och inte sista kan jag tala om. För den var fantastiskt, jättegod. Så nu är det dags att servera. Det passar jättebra, jag bakade bröd i morse. Så det är perfekt. Med min goulash så vill jag ha en klick crème fraîche. Faktiskt. Bara en sån skål. Så. En liten morot till. Och ska jag ha fin hackad persilja. Så. Voilà. Söndagsmiddag klar att servera.